ser det sol i mitt ansikte. Det är sol där, men inte här inne. I natt vaknade jag av ett skrikande ljud, ett gnisslande ljud, väldigt högt ljud. Jag bor ju här i Piren vid Arendal och det är mycket arbete som pågår här i hamnen, så att jag tänkte att det var där, så att jag hoppade ur här och öppnade dörren tills jag insåg att det är här inne det låter. Och dieselvärmen, alltså jag sitter på själva värmen, den är under sätet här jag sitter. Och det var här ljudet kom ifrån. Ja, det är onsdag idag. Jag skulle posta en video idag, eller jag hoppas fortfarande kunna göra det. Men med helt annat ämne än det här. Så jag har precis pratat med Farouk och han sa att jag får komma upp till honom. Så att han ser om det kan vara något där. Nu är jag så rädd eller orolig. Rädd är fel ord. Men orolig att det är någonting med den, så att jag måste vänta. Att vi ska beställa en ny dieselvärmare eller någonting. För jag kan inte vara borta så himla länge som jag har tänkt om jag inte har dieselvärmaren. Det är ju liksom mitt knep att inte ha en fast tank eller... ja. Sådär. Alltså att jag kan ha värmen på dieselvärmen och så bara använda gasolen till spis och kylskåp och få varmvatten. Men alltså jag blir så här liksom. Nej, jag har längtat så länge nu för att komma iväg. Så att det kommer gå bra det här, Annika. Jag ska ta på mig kläder och sticka till Farouk nu. Och så håller jag åt alla tummar och tår. Att det är någonting som är enkelt. Det är inte bara min dieselvärmare som krånglar tydligen. Här kommer det kustbevakning, brandbilar. Men vad är det som händer här? Ja, Malenki, jag ska få gå ut och fråga om jag behöver flytta bilarna här. Vad händer? Vad är det för någon dag idag? Jag får ont i magen. Jag fick på mig ytterkläder och allt och sprang ut. Men det är en övning. Så de sa, för jag frågade, måste jag flytta på mig? För det är jättemånga. Och så ska de åka iväg i en båt. Ja, man ser inte där. De ska ju ut på någon stor övning. Så de sa, det är ingen fara. Klarar inte så mycket mer sån här spänning idag. Jag är supernervös för dieselvärmen. Men jag ska gå lite med Malenki först och sen åker vi till Farouk. Så får jag i alla fall ett besked. Det är ju ingen idé att gå och oroa sig när jag inte vet. Det kanske är något superenkelt. Jag kunde inte riktigt med att säga till dem att så här parkerar man inte. Två sådana här bilar som bara ställs i tvärs över alla parkeringsrutor. Men jag skämtade inte ens med dem. Fast jag hade lust att säga det. Hallå, om det inte är allvar, har ni inte parkeringsregler att följa då? Men jag tror inte de hade uppskattat det skämtet. Nej, kära vänner. Nu åker jag till Farouk. Jag är faktiskt nervös. Men tur jag har Farouk, eller hur? Det är en till som är lite skakig där. Men det blir bra när vi går ut på vägen. Jag stängde av igen. Är det fläkten, tror du? Ja, fläkten. Men går det att byta eller måste vi köpa en ny nu? Nej, det är ingen idé att man skruvar. Du har det kullager på fläkten att det inte låter.
Jag sa till dig att byt husbil, men det gjorde du inte. Men snälla, det kommer ju ta en jättelång tid. Det är folk runt omkring som röstar. Ska ni kan byta husbilen? Nej, men... Alltså, då måste vi beställa en sån. Ja, nej, men vi... Alltså, jag tror inte den är värt, men motorn... Det tror jag att vi beställer den motor. Jag vet inte, jag får kolla om det finns motor. Sen är pannan 1 000 kronor. Det är allt annat går det sliten. Alltså 1 300-1 400. Jag tror att det ligger där. Så vi bara tar det en annan och byter. Alltså det är tiden som vi ska lägga på att byta och skruva ut på. Det är bättre att köpa en ny med det. Men vad den ska skickas från Amazon då eller någonting? Nej, ja, det tar några dagar. Men det var 5 kilowatt, 40 watt. Vilken modell den är. Så det är enklare som sagt att vi bara tar den, byter vi den helt enkelt. Hur många år, nu bara det, 3 år har den gått. Tre år. Det var min gamla lokal som vi monterade. Ja, men det, då har det gått 3 år och du använder väldigt ja, mycket. Ja, jag vet det. Det är bara det att jag trodde jag skulle komma iväg på min resa. Aha, okej. Okay. Ja. Nej, men det är fortfarande vi beställer, så några dagar, så det tar inte mycket tid. Det är det som är fördelen med det, att allting är klart, då bara tar vi ut den och så monterar vi den nya. Sen är möjligtvis, det kommer flera modeller med olika manöverpanel. Så om vi hittar något likadant, då blir det ännu mindre jobb. Hittar vi inte, då bara byter vi manöverpanelen som går, kameran och går rakt upp, så det är inget stort med den. Men det alltså, och det där är, det är en motor, två fläktar, en fläkt som suger, alltså ena sidan, två fläkt på samma motor, två på samma två olika axlar, alltså en för höger och vänster, och därifrån som om vi tittar mot, så att säga, så därifrån suger in, blåser igenom och blåser igenom kanalerna. Den andra ändan, lilla fläkten, sitter i brännarekammare och där blir det enormt hett. Den hettan gör det att kullager går sönder helt enkelt. Ja, jag förstår att jag har slitit. Det var bara det att... Vadå? Nej, men det där är... Hade den varit... Alltså tänk på om det är någonting går som är på alderpannan. Då pratar vi... Jo, det är inte det. Fisifrig reparation. Jag funderar bara på om jag ska... fixa adapter till flaskor utomlands och skita i dieselvärmen över. För att det kan ju ta veckor det här. Nej, men vi vi kollar. Okej. Så det. Det var knäckte choklad. Jaha, ja. Ska vi beställa mat? Kan vi göra? Jag tog choklad. Ja. Vad gör vi nu då? Nu hittade du så att jag kan köpa en... Nej, men vi byter den. Byter den? Det är bara så. Det är inte värt ens att vi lägger tid på den. Och den är lite mindre då än 2 kilowatt? Nej, det var faktiskt, det står mellan 1-5 kilowatt. Jaha. Så det är det. Alltså de skriver massor, men jag trodde att jag tycker att det är 2 kilowatt räcker. Ja. Sen är, jag hade tänkt att det var bättre för mig, för i och med att jag har svårt att använda min. Alltså tekniskt mässigt tycker jag det beror på hur stor man har och då mindre utrymme. Nackdelen med när man är kraftigare, då blir det snabbare på och av. Mm. När det blir mindre, då blir det jämnare värme och den går som den ska gå och stanna lite grann. Så då beror på. Oj, vänta. Kom, Malinke. Hur de har... Så jag tycker att din husbil är inte så stor. Nej, men nu... vad skulle jag gjort utan dig? Nej, men det är ingen fara. Ingen fara. Jag har panik. Resa kan ta inifrån kablarna på den nya manöverpanelen. Och vi tar bort skruvarna underifrån och vi bara monterar den nya
Slangar och kablar kan vi använda. Sen kan vi byta. Bränslepumpen är samma, men jag byter som ny. Och då vet vi att det är allting ny, så att säga. Så det är bara så. Ja, då hämtar jag lite verktyg. Mm. Kunde knappt trycka i alla fall här. Det är en helt ny display nu då. En helt ny display. Med lite mer funktion. Och sen kan du ha fjärrstyre också. Så du kan, när bilen är i Spanien och du är i Sverige, kan du säga. Men jag kanske inte åker till Spanien nu. Åh, jag kan inte bestämma mig vart jag ska åka. Jag vet inte hur mycket räckvidden på den där. Nej, räcker den till Sicilien? Jag tror att det Sicilien borde räcka. Ja, bra. Om du står också i Sicilien. Jag kan stänga av mitt i natten då, om det är för varmt. Ja. Utan att gå upp. Så, nu har vi den. Ska vi... Kul där, Malinke. Du kan lägga det där. Lägg det där. Oh. Vi ska in under bilen här alltså. Ja, vi tar... Avgasröret var här någonstans, ja. Avgasröret är här. De går ut. Där, ja. Ja, just det. Och sen... Det är till dieselvärmaren. Ja. Oj, oj, oj. Nu börjar inte folk som säger att han har monterat avgasrören på fel vän. Vi har gjort hål i den. Nej, det är Olle som har gjort det. Ja, eller det efter så vi har gjort det, ja. Precis. Ja, för så det vi, var fullt med inte... vatten där i. Men det egentligen ska då, men det gick inte annat än som vi har gjort det. Så annars är hålet, det ligger här. Som ska, men de gick inte med att vända den. Okej, okay, så vi var tvungna att göra så. Och när jag var i Spanien i vintras så hade det blivit fullt av vatten där i, så Olle borrade ett nytt hål och tömde ut. Alltså den torkar efter ett tag. Men det beror på hur mycket pannan går. Annars är det till exempel avgasrören på huset, på vanliga bilar, som man skvättar vatten ut. Ja. Det är samma sak, att det blir kondens eller vatten i den, så får det senare torka ut. Ja. Men då var det jättemycket som ramlade ut. Hur den lilla? Ja. Det var jättekonstigt, för jag kommer ihåg att det var hemskt mycket som ramlade ut. Och han trodde det var diesel i det också. Jag kommer inte ihåg. Nej. Men något var det, han borrade i alla fall. Aha, okay. På en parkering. Ja. Han är duktigt. Ja. Yes. Vad gör du för något? Nu nästan titta uppåt istället. Oh, det var en sladd i vägen. Ja, det är som... är det den nya redan? Ja. Ja. Nej, men det är fördelen med den, eftersom de är väldigt lik varandra. Ja. Så då blir det bara att ta och byta bara. Det stora jobbet var när vi satt... Det är första gången vi gjorde den. Ja. Jag tänker att så det är... Ska vi se, vi stiger till lite här. Så nu håller på avgasrören och luftintagen till pannan, brännarkammaren helt enkelt. Och då... Du får inte bita förut. Nej, du får inte bita. Ja, du får inte bita förut. Nej, han är rädd för stolen du sitter på. Malenki, det är ju Farouk. Ja, han fixar. Ja, det är, han hjälper oss. Ja, det var en dum stol, ja. Uff. Den är dum. Den är dum. Den är dum stol. Ja, rullar den också. Ja. Det gjorde man. Ja, så mycket. Han håller på med ditt hem. Han vaktar sitt hem. Det är som han oroligt för. Ja. Men det blir en ny diesel. Ja. Den rullade stolen. Jag håller med dig. Jag håller med dig. Han ser konstigt ut. Attack. Nej, när stolen rör sig. Titta, alltså. Avila, nu ska vi klia lite. Ja, lite, där, lite, då. Lite, lite. Lyft upp armen. Ja, rulla på stolen på det sätt. Ja, precis. Det är sant. Det är farligt. Ja.
Ja. Jag sitter för ro på stolen. Lära mig det här. Nej, nu det då. Är faktiskt enklare. Trycker bara den. Den är på gång. Ja. On. Och sen är det den här. Mer, jag tror att ner, upp och, ner, ja, upp och ner. Sen har du fel verktyg om det är något fel. Ah. Och okej, okay, får du läsa lite mer. Okej. Okay. Men vi låter den gå. Ja. Så den kollar, den blåser ut luften. Mm. Det är den som du menar. Och sen kommer ett knackande ljudet. Satt han det på mitt fina märke? Kunde vi inte ha flyttat det först? Jag frågade, men det var det limmat? Det är bara, nej, det är sån här. Ja, men det är enkelt. Ja, okej. Okay. Spännande. Ha? Då går vi ut och sen lyssnar. Sen har du en fjärrkontroll. Ja. Jag vill inte ha en massa fjärrkontroller. Jag står i Spanien och du är i Sverige. God morgon. Idag är torsdag morgon. Allting löste sig. Alltså, det var ju sån galen tur att Farouk hade faktiskt 2 stycken sådana här på hyllan. Han hade köpt det. Så jag kunde få en ny. Ja, det var mycket nervöst innan. Men nu har jag dieselvärmare. Allting löste sig och snabbt gick det ju också i och med att allting fanns redan på plats. Så det var, alltså, den där dagen av oro vände sig snabbt. Och nu har jag en ny fin display här med inomhustemperatur. Mm, den var ju mycket snyggare än den jag hade. Jag har inte riktigt satt mig in i alla funktioner ännu. Men alltså, det viktiga är att jag kan sätta av och på den, tycker jag. Det var ungefär det jag lärde mig förra gången. Och så lärde mig lite felkoder. Men det är samma felkoder. När jag var där hos Farouk igår så kom det en annan kund som hade lämnat in sin bil, för att han hade också problem med sin dieselvärmare. Men det var en sån där dyr Webasto eller vad de heter, för 35 000. Alltså, de här kostar runt 3 000 som jag har satt in. Jag kan köpa rätt många sådana innan jag är uppe i de där 35 000. Och min första här nu har ju varit i 3 år och jag använder den mycket, mycket, mycket. Så att jag är så glad idag. Så, så glad. För nu ska inte det sinka mig i alla fall för att komma iväg. Sen vet man ju inte om det ska hända något mer. Det är ju några dagar kvar innan jag tänker börja rulla söderut. Och som du hörde här i videon så mumlar jag, ska jag åka till Spanien? Alltså, jag kan inte bestämma mig. Alltså, det känns inte så kul med alla översvämningarna i Spanien. Visserligen kommer det dröja en månad innan jag är där. Men det är så mycket som har blivit förstört. Och också då många sådana här platser som man kan friparkera på är ju förstörda. Det är väldigt mycket husbilar i Spanien. De flesta åker ju dit på vintern. Så nu tänker jag, även om jag inte kan veta, så tänker jag så här att det försvinner massa platser. Samma mängd husbilar ska tränga ihop sig på färre platser. Hur blir det? Sen kan man ju åka till Portugal. Det vet jag att många gör. Men då tänker jag, Atlanten, kallare. Så jag har bestämt mig i alla fall. Och nu kan jag ändra det också. För ni hör, jag är hopplös på att ändra allting. Att jag tar färjan från Trelleborg till Rostock. Och så får jag helt enkelt bestämma mig när jag är där. Ska jag köra höger, vänster eller rakt ner? Ja, ni får hänga med på den här kanalen. Får ni se vad jag tar vägen, helt enkelt. Jag är lika nyfiken som ni. Jag har suttit nu och kollat lite på Sicilien igen. Jag var ju inne på det, åka till Italien och Sicilien. Så såg jag igår att då hade de haft översvämningar runt Syracusa.
Men iväg ska jag i alla fall. Iväg ska jag. Nej, tack för att du har tittat på den här videon. Ge mig jättegärna en tumme upp. Eller Farouk kanske, som är så fantastisk och alltid ställer upp och hittar lösningar, även om han bara tycker jag ska byta bil hela tiden. Han säger det mycket med värme och kärlek, för att han är så orolig när jag åker runt med en gammal bil. Men jag kommer inte byta lilla fina. Och nu gick det ju att byta den där. Och vi slapp att beställa från Amazon. Skriv en kommentar. Och om du ännu inte prenumererar, så blir jag ju jätteglad om du gör det. Ha det så gott, och så ser vi på söndag. Vart tar jag vägen? Vart är vi på väg? Hej då!